Vänta tills jag ska ta semester i nästa år i mars. Jag jobbar och sveker nu i hamnen här. Simma den vad du heter, den här jävla kroken. Då så åker jag till Thailand. Så jag vänder mig om och säger till farsan. Dö, det här landet ska jag bo. Du är det man sitter och tänker på hemma när man tittar på sjön. Det kallar Sverige. Det var fan man nu bor någonstans. Då ser man bilder då, va? På det här härliga turkosa vattnet. Människor som är så jävla goa, vet du. Jag sitter fast i isen med en båt. Vi säger om det är 30 grader där och så är det 30 grader här och så är det 60 grader skillnad när man kommer hit. Så tänker man då, här ska jag bo, va? Fan vad gott det har varit att bo där nu. Så tänker alla killar. Vända en jävel. Så kommer man hit, inte bara hit förresten. Hela Asien. Fast jag mår gott. Jävligt gott till och med. Jag går hem till morsan. Nu köper jag mig ett rep. Ser du din son för sista gången? Jag vill inte. Jag vill inte. Lack. Good, yeah. I know that, but I want love. I don't want booking out again. Vad fan ska man göra för att hitta en madame då? Går jag fel eller? I want to get the... Hallå? Yeah, I have he good heart and honest with me. Give me your hand. Give me your hand. Du var med den här, så jag är det på vägen dit. Jag vill ta med ett fry. Nu är det bröst, säg hit, alla vi man. Jag ser att man drar igen i motorn. Jävla svin. No help. Hello. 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 I feel the pain, you know, when I see her and I cannot help her. I cannot take her out from the jail.